Killing Fields and Gangster's Paradise. Det är en aldrig sinande lekstuga det här med att elda upp bilar. Nu gick där en bil igen på samma gata som det gjorde sist. Strax in till liksom Lorensborgsgatan. Detta är inne på en parkering på Delsjögatan. Det här är ju en Toyota Avensis. Ser väl ut att vara en bra bil. Här har ju brunnit bilar innan på den här parkeringen i den här gatan. Så att, nej, det är förskräckligt. Jag saknar både ord och allt överhuvudtaget. Och det tuffa är ju att när det här tar slut med att elda bilar, ja men vad eldar vi då? Garage, hus, fabriker, skolor, köpcentra. Vi eldar allt. Det här är ju förskräckligt. Jag lider otroligt med ägaren av bilen som kommer ut på morgonen och säger att det är ingen bil längre. Det är ju för jäkligt. Ja, idag är lördag. Solen tittar fram lite grann och det känns som att våren har tagit ett grepp om vintern och det kalla som har varit. Nej, det luktar alltså bara apa igen. Och allting är bara skräp. Hela bilen är fullständigt nedbrunnen. Det är för jäkligt. Ja, tyvärr. Samhället idag, om det inte vore för det mångkulturella mångfaldssamhället, så hade det kanske varit lite annorlunda. Jag tänker på Libanons historia, hur den uppkom före 1967 och efter 1967. Det är katastrof i samhället. Usch!